Vi kommer och hämtar klienterna vid Edmonton International Airport och kör dem upp till campen här uppe. Nästa morgon så vaknar klienterna upp och vi har en hearty breakfast. Och därefter så skjuter vi vapnen in och ser till att de är inskjutna för jakten. Och därefter så har vi en siesta där vi tar det lugnt ett par timmar. Och sen så äter vi en större middag och sen åker ut och jagar. Björnjakten här börjar klockan ungefär 4 på eftermiddagen. Då vi tar ut våra klienter och kör ut dem till platsen där de ska jaga. Och efter jakten är klart då åker vi ut och hämtar dem tillbaks. Jaktplatserna ser oftast olika ut beroende på vart någonstans vi jagar. Det kan vara en sån ställe där du skjuter på upp till 100 meter. Eller till och med så nära som 10 meter. Vi också har också torn, jakttorn vi sitter på. Eller man kan sitta på marken. Man kan sitta 2 personer, 3 personer eller ensam. Nästa morgon, som är en vanlig jaktdag början, så börjar vi min frukost och sen så tar guiderna hand om troféerna från gårdagens jakt och där flåning och nedfrysning och nedsaltning sker. Under den tiden så klienterna kan se på eller hjälpa till om de vill. Senare så fortsätter vi med en middag och jakt. Här i campen så jagar vi framförallt svartbjörn. Och en klient kan få licens för 2 svartbjörnar. En klient kan också lösa en varglicens. Och då kan han skjuta en varg per licens. Men en klient kan också lösa en till varglicens och skjuta fler vargar. Vi har också chansen att skjuta bison och vildsvin här i campen. Vi här i White North Outfitters gör vårt yttersta och mest hjärtligaste för att ni, klienter från Safari Max i Norge, ska få den bästa upplevelsen här i Kanada.